Då står jag här nu med nästa nyförvärv som vi kan presentera, och det är Balen Nouri. Och jag vill börja med att säga hjärtligt välkommen hit till FC Linköping City. Tack så mycket. Då vill jag börja med att höra hur den första tiden har känts för dig här i klubben och lite första intryck och sådär. Jo, det har känts bra. Det har varit roligt. Träningen har varit bra. Allt har varit bra hittills, så det är roligt att vara här. Om vi ska försöka sammanfatta din fotbollskarriär lite grann. Hur skulle du då välja att sammanfatta den? Jag började i Morgongåva SK. Sen gick jag därifrån till Sirius. Sen var jag i Sirius ett tag och spelade mycket U21-matcher och sånt i Sirius. Sen därefter gick jag tillbaka därifrån jag kom då. Spelade lite med Uppsala Kurd och spelade med Hebe och Sala då. Sen kom jag hit. Vilken sorts spelartyp skulle du säga att du är? Jag ser mig själv som en offensiv spelare som jag gillar ju poäng, så ja, det är det jag kommer försöka göra. Mycket poäng. Är det några speciella egenskaper som du känner att du skulle kunna bidra med till Linköping City? Det får ni se när jag börjar spela då. Så vi får, ja, det är ni som får avgöra vad jag är. Då får jag säga tack så himla mycket och välkommen hit till FC Linköping City. Tack så mycket.